Jag läste till jägmästare därför att jag vill bidra till en mer hållbar förvaltning av våra naturresurser, så att även våra efterkommande kan få ha samma möjligheter som vi. Jag bidrar till en bättre levande värld genom att öka kunskap om hur svampar som lever i våra skogsmark ökar tillväxten av träden i skogen. Och jag hoppas att jag bidrar till en bättre värld genom att ta fram och sprida kunskap om hur det står till för arter och naturtyper i Sverige. Studying how forest biodiversity and climate change mitigation can work hand in hand. Ända sedan 1923 har vi hållit koll på hur skogen ser ut i Sverige och hur den förändras. Min forskning handlar mest om skogsbränder. Jag jobbar på Institutionen för skogsekonomi i Umeå. Jag är här i Kenya och jag bidrar till en bättre värld med att forska på pastoralister, alltså nomadiserande boskapsskötare och de utmaningar som de möter. Min forskning kan bidra till en bättre värld eftersom den handlar om planeringsmodeller för ett uthålligt skogsbruk. Jag tycker det är ett väldigt roligt och intressant jobb och även då viktigt. Jobba med råvaror som är biobaserade och att hur man ska kunna använda dem i industriella processer så att vi kan ställa om från ett fossilbaserat till ett biobaserat samhälle. Och den här biomassan kan vi använda för att bryta vårt kol- och oljeberoende. Planteringar på en väldigt liten areal i Sverige skulle kunna producera väldigt stora mängder biomassa.